heter du? Anton heter jag. Anton Olsson. Vad tänker du sjunga idag då? Icy Fire. Ed Sheeran. Kör igång. This is to end in fire, then we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, stand by and we will watch the flames burn on and on. We should die tonight, and we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Vänta, alltså, du har en jättefin ton, men du når inte, du missar liksom på de här små ädlibspartierna, om man säger så. Och sen så sjunger du i näsan. I'm staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love, feeling good don't never cost a thing. And the pain you feel is a different kind of pain. Så här är det. Du håller inte just i år och inte just i år för Idol. Men du har någonting. Jag skulle vilja att du åker hem och tränar och kommer tillbaka nästa år. Mm. Och du är inte ful. Ja, nu tror jag att du har en bra röst framförallt, och så tycker jag att du övar mer gitarr. Tack för att du kom.